År 1671 bodde det 180 personer i 20 bostadshus i det området som idag kallar Rademachersmedjorna. I smedjorna tillverkades saxar, knivar, pistolpipor, ljusstakar och mycket mer på uppdrag av staten. Att arbeta i smedjan var smutsigt och ibland varmt och ibland väldigt kallt. Eftersom manufakturen var statlig ägde smederna inte sina verktyg eller de produkter de tillverkade. Några av de människor som levde och arbetade i Rademachersmedjorna vet vi en hel del om. Andra är för evigt glömda. Pigan Agneta Urbansdotter, direktör Reinhold Rademacher och smeden Daniel Schultz. Kunde de någonsin föreställa sig att deras hus och arbetsplatser skulle finnas kvar nästan 400 år senare och vara en av Sveriges bäst bevarade 1600-talsmiljöer? Idag arbetar Nina som smed i samma smedja som generationer av smeder före henne. Och framtiden är redan här. Genom Eskilstuna kulturskola lär sig nu Sofie om järnsmide. Och framtidens smeder har redan börjat förbereda sig. Rademachersmedjorna. Järnsmide på samma plats i nästan 400 år.